change has a reason. Baby, let it come to you. God morgon. God morgon. Ja, vi har ju sagt god morgon innan såklart. Ja. Faktiskt. Alltså ni undrar ju nu, alltså okej Google, vad är det för jäkla rubrik på en video? Vet du vad det är för rubrik? Mm. Det är så här att det är ett samarbete med Google. Alltså jag är ganska stolt, det är ganska häftigt ett samarbete med Google just faktiskt. Mm. De har lanserat en ny tjänst som heter Google Assistant heter det. Inte okay. Google Assistant heter det. Och det är då som en liten ja, extra anställd och som man säger betjänt vill jag väl säga. Har den armar och ben? Den har inte armar och ben, men den finns i min telefon. Så hon är väldigt kompakt faktiskt. Okay. Jag tänkte visa er lite grann nu hur den fungerar innan vi åker. Och sen tänkte jag under videons gång så tänkte jag faktiskt dra upp henne. Okej. Okay. Ja. Okej, Google. Navigera mig till Willys i Norrköping. Tryck på önskad destination. Som ni ser så är det här då en assistent som hjälper dig i trafiken och så vidare. Man får ju egentligen inte röra telefonen när man kör bil. Då kan man bara säga okej Google och sen säga vad man vill säga. Man kan till exempel säga okej Google Spotify. Då sätter du på Spotify. Man kan säga okej Google påminn mig om tvättstugan klockan 13. Då kommer den lägga in som en liten påminnelse och kommer larma till mig klockan 13 så jag inte glömmer tvättstugan. Det är sjukt bra. Men nu åker jag till Willys. Och sen, nej det gör vi inte alls. Först ska vi åka lämna en dörr faktiskt till våran Audi. Mm. Sen åker vi till Willys. Jag kan bära med. Så vi gör så här nu. Kan du navigera mig till JR Motor Performance i Norrköping? Navigerar till JR Motor Performance AB. Självklart så hamnar man mitt i en bilkö också. Så jag tänkte vi kunde snacka lite mer med Google Assistant så länge. Alltså jag hatar bilköer verkligen. Det är det värsta jag vet. Just det. Ni kommer inte få följa med och handla. För att jag tog kameran med noll batteri typ. Så att vi kommer höras efter det här först när vi är hemma igen. Okej Google. Vad blir det för väder idag? Prognos för Åby idag. 13 grader och soligt. Okej Google. Tack. Varsågod. Det är viktigt att tacka Google Assistant för att den här lär sig ditt mönster och ditt sätt att leva. Så det kommer att göra att du kommer kunna kommunicera bättre med den här programvaran. Vad ska vi fråga mer? Jo, säkert göra. Okej Google, kan du röva språket? Jojago, kokanon, lolito, tego, groranonen, mummenon, äror, bobet, ototropopo, sossök och korodot. Vad var det där för finska? Nej, det är inte finska, det är rövarspråket, är det. Okej, Google. Kan du ge mig tips på bra pizzeria i Norrköping? Här är uppgifterna för kan du ge mig tips på bra pizzeria i närheten av Norrköping? Kolla in det här nu. Okej, Google. Kan du påminna mig om att jag ska köpa tandkräm på Willys? När vill du bli påmind? Klockan 13. Okej, vill du spara påminnelsen? Ja. Okej Google, kan du ge mig information... Hej, hur kan jag stå till tjänst? Kan du ge mig information om vägarbeten nära Åby? Det är så här, att vissa svar får man direkt ifrån henne, så att säga, som pratar. Och vissa svar googlar den fram då, så att säga. Vi ska testa en grej till. Okej Google, vilket år startade Gyllene Tider? 1978. Alltså 1978. Okej Google, vem är Sveriges statsminister? Stefan Löfven. Okej Google, vad tycker du om Stefan Löfven? Jag kan inte så mycket om politik,
Men ni kan söka efter information om Stefan Löfven om du vill. Nej tack. Ja, ni förstår ju själva, man kan ju, alltså man kan ju liksom egentligen fråga vad som helst. Okej, Google. Kan du ge mig information om Joakim Lundell? Här är lite information om Joakim Lundell. Okej, Google. Tack så mycket. Varsågod. Ja, ni fattar det själva. Jag tänkte vi ska ha liksom och fråga saker och ting med den här appen. Eller det är ingen app, för jag har ju fått uppgraderingen, så jag har ju det i min telefon så att säga. Men vi ska testa massa saker, massa roliga grejer med den här appen. Okej, Google. Jag vill ha ett nytt batteri till min kamera. Vart kan jag köpa det? Här är resultaten för Shell & Company inom 10 km. Shell & Company? Lyssna här. Okej, Google. Hur låter en ko? En ko låter så här. Nej, den har vi lite grann i alla fall. Men som sagt, vi fortsätter när vi kommer hem med den här Google Assistant. För att det är så jäkla roligt verkligen. Hör snart. Nu ska bilen få en nylackad dörr som sen ska foleras. Den har stått där utan dörren i en månad eller någonting. Ska vi se. De är inte så lätta de här. Nej, det är inte lätt att ta. Bättre åt det här hållet kanske. Jag skulle stoppa andra sidan. Går det så att du öppnar dörren lite mer? Ja, precis. Och så lyfter du upp den lite mer. Där, så. Och så löper den inåt lite mot mitt ansikte. Tungt. Lite. Men nu är det inte så farligt. Hemma igen. Vi har varit och handlat. Alltså hur mycket som helst på Willys. Men batteriet tog sig slut så vi kunde ju faktiskt inte ta med er där. Tyvärr. Det stod på schemat resten av dagen idag är att Melissa gör en stek. Jag ska göra tacofärs eller om nötfärs. För jag håller på att försöka gå ner till henne i vikt. För min mage börjar bli för jäkla stor alltså. Och sen... Jag ska barn, ja, precis. Och sen efter vi har gjort det så tänker jag faktiskt gå ut och bygga färdigt altanen framsidan. Och då tänkte jag att Google Assistant kanske kan hjälpa mig lite igen. Ja, för det ska inte jag. Nej, ska du inte. Nu undrar ni, vad fan gör han nu för någonting? Jo, han fixar marken som är rak och det är för att vi ska sätta en ny postlåda. Jag har köpt en sån här stor postlåda som är låsbar. För att de sätter bara dit såna öppningsbara utan lås. Och då tänker jag så att någon kanske tycker att det är roligt själva våran post. Nu blåser det igen också, tänker jag. Men jag fortsätter med det här. Vi kör lite cinematik och sen fortsätter med altanen. Every night I'm going on the grid, texting back. I want you, hit you up. I'm on the other side. I miss you, miss you. Take you off, I came away too strong. Cannot keep it low key. Got me drugged, your pheromones hit the roof. Auto, your taste. It's really a bad reception out there. Where you heading? Why ain't gravity pulling you in closer to me? I've lost you. Jag hade en gång en penna. Den ligger där borta. En penna kommer lossat. Tack så mycket. Shop, shop. Shop, shop. Det ligger spader, pappa. Jag vet, jag står ute nu. Det börjar se riktigt bra ut det här. Det börjar se ut som att din pappa byggde. Lite snett och vintligt överallt, men helt... helt amatörmässigt korrekt är det. Jag tycker faktiskt min far är duktig på det här. Fast det är ju inte. På
pastor, visst. Fast nej. Jo. Nu lyssnar på vad du säger, du ska lyssna på mig. Så här att, så här är det, fasaden bakom här är jättesned, vilket gör att altanen blir också sned. Det är inte så kul. Men det syns inte. Vet du vad vi gör? Vi frågar Google. Okej, Google. Hur många centimeter är en tum? En inch. 2,52 centimeter. Okej, Google. Hur bygger man bäst en altan? Då fick jag fram lite video här. Byggmax tipsar, bygga altan, lär dig smarta lösningar. Alltså det här är verkligen supersmart. Man kan fråga om precis vad som helst. Till exempel, vi kan göra så här. Vi gör en snabb grej som jag gjorde med Leo igår faktiskt. Okej, Google. Hur länge ska man borsta tänderna? Enligt Folktandvården, här får du råd och tips om tandborstning och hur du borstar tänderna på bästa sätt. Det räcker alldeles utmärkt att borsta tänderna morgon och kväll om du gör det på rätt sätt. Tryck ut 2 cm flårtandkräm på tandborsten och borsta i 2 minuter. Så jävla smart. Pappa, jag har en fråga. Ja. Varför sätter man skruvarna snett när man bygger? Jo, man sätter skruvarna snett här för att det är så lite material kvar på regeln. Aha. Det kanske sitter hårdare bättre. Det sover bättre. Nu går vi bort hit bort. Kan inte du filma mig en gång när jag skruvar? Jag har faktiskt gjort en hel fågelholk. Okej. Vet du vad jag sa? Alltså när jag köpte allt det här materialet på Byggmax så lade jag faktiskt ut en Insta-story vad jag skulle ha allt material till. Och det var till att bygga en fågelholk, men jag lurades bara lite grann. Här nere som du ser så är det ojämnt. Men det är för att det ska ligga en överliga där så det kommer inte synas sen. Jaha, då ska vi se då Leo mästerskruvaren. Jag har faktiskt lärt mig det av min slöjdlärare Gunnar. Ja. Han har sagt att han... Din slöjdlärare Gunnar säger i så fall att man ska skruva ner skruven alldeles för långt ner. Ja, han säger att det blir så här bättre hållbarhet då. Han är asbra. Ja, nu kommer Melissa ut och säger maten är klar! Och nu får du göra din mat. Och det är så att jag ska gå på lite diet nu så jag ska sticka nötfärs. Och då tänkte jag att vi frågar ju Google, så, som sagt igen, så frågar vi så här. Okej, Google. Hur länge ska man steka nötfärs? Ja, då fick vi lite recept här och lite liksom instruktioner i hur man steker nötfärs. Det är skitbra verkligen. Vi ska göra en grej till. Okej, Google. Hur gammal måste man vara för att bli snickare? Ja, gymnasium och grejer. Man kan fråga på precis vad som helst. Vi gör en rolig sak. Okej, Google. Hur gammal är du? Jag är ganska nykläckt. Så jag lär mig fortfarande massor. Det är så här va? Att den är helt ny och därför säger hon här att hon är ganska nykläckt. Det säger sig självt. Hon är ganska ny på allting. Så hon måste också lära sig. Och hon lär sig självklart genom att vi ställer frågor till henne. Alltså, vet ni vad det bästa av allting är med att äta mat? Det är efteråt kaffet. Alltså det smakar så jäkla gott efter maten verkligen. Ni kan inte ens förstå hur gott det verkligen är. Tycker jag i alla fall. Sen tycker inte alla likadant, som tur är. Nej, om man skulle bygga klart. Bygga. Alltså ibland så blir jag så här väldigt så här. Jag kan inte prata något. Jag vet inte varför. Om jag får för bråttom att prata eller någonting. Sen har många. Jag kan ta den här en gång till också. Många har frågat. Varför blinkar du bara med ett öga? Är det någonting som är tokigt? Nej, det är inget som är tokigt. Utan jag har någon slags tics som gör att jag blinkar mer med ena ögat än med andra ögat. Det är inga fel på mig. Vad jag vet i alla fall. Nu bygger vi. Alltså nu börjar det bli kväll, det börjar bli mörkt ute, det syns inte i kameran nu för det är fortfarande ljus i kameran för det liksom ändrar ljus. Men det börjar bli mörkt så jag ser inte vad jag gör för någonting, så jag tänker faktiskt ta och dra in den sista skruven nu. Gå in och dricka mer kaffe, ta det lugnt, kolla på tv och sen syns vi imorgon igen. Så gott. Nu är det ny dag och jäklar vad vi har sovit verkligen. Det är så här att skillnaden med mig idag och igår är hårfin, det är bara lite skägg som fattas.
Alltså erkänna att det har varit mycket bättre. För att jag ser så plufsig ut när man har för mycket skägg liksom. Jag ser ut som en sån här tvättbjörn verkligen. Den här videon har inte så mycket mer att bjuda på. För vi ska börja med nästa video nu. Hörrni, Google Assistant. Vilken jäkla app verkligen. Det jag glömde säga förut är att ni kan säga okej Google, okej Google säger ni för att ni ska starta själva lyssningen, alltså att hon hör vad du säger. Och sen säger okej Google. Och sen säger man till exempel att kan du spela en låt för mig typ med Gyllene Tider. Eller sådär, jag sa ju förut att man skulle säga sätt på Spotify, men ja, ni förstår vad jag menar i alla fall. Titta på det här. All information om det här finns i beskrivningen. Så att allt ni behöver läsa om det här, läs det där nere. Jag tänkte vi kör en liten avslutning nu. Och då tänkte jag att såklart Google Assistant ska få vara med. Okej Google, kan du säga ett skämt? De bästa fotbollsskorna är de som passar bra. Ja, det var ju roligt. Okej Google, kan du ge mig ett skämt? Varför skrattade ingen åt mitt skämt? För det var svagt. Alltså. Okej Google, dra ett skämt. Jag har inte filen på datorn. Men du kan få yoghurt istället. Alltså. Vi ska avsluta den här nu. Okej Google, påminn mig om att köpa jord i affären sen. När vill du bli påminn? Klockan 13.00. Okej, vill du spara påminnelsen? Ja. Okej, vi gör så här nu. Vi ska åka iväg och handla nu grejer till altanen. Idag regnar det som attans ute, så det kanske vi ska kolla också. Vi kanske ska kolla vädret och se vädret hur det ska vara i eftermiddag när vi ska bygga. Okej, Google. Kan du ge mig vädret i eftermiddag? Prognos för Norrköping i eftermiddag. 15 grader och molnigt. Hörrni, det här var allt vi hade bjudit för den här gången. Ha det bäst så länge. Hej då! Okej, Google. Okej, Google. Hej då! Vi ses senare. Okej, Google. Det gör vi. Every change.